Hej och välkommen till Stilla Fotograf och en ny video i min serie Ta hand om dina krukväxter. Idag kommer det handla om palettblad, hur du tar sticklingar och hur du tar hand om dem och lite generellt om palettbladet. För att göra det enkelt så har jag samlat alla videos i den här serien i denna spellistan som syns här uppe. Jag har två olika exemplar idag som jag tänkte visa. Det ena är den här vinröda och det andra är den här som är ganska stor. Palettblad är en ganska tacksam inomhusväxt tycker jag. Den är inte speciellt svårskött. Håller den på att slokna så häller man på vatten så ser den fräsch ut igen. Jag tycker det brukar funka väldigt bra även om vi är borta och inte kan vattna på en vecka, så tycker inte jag att jag brukar ha någon bevattningshjälp, utan det funkar att vara borta och sen så komma och hälla på vatten igen och så brukar det bli ganska bra. Jag tänkte börja med att prata om hur jag tänker när jag sätter samman mina sticklingar i krukan. För ofta så sätter inte jag bara en stickling i varje kruka, utan jag brukar sticka ner flera och då brukar jag försöka tänka lite på hur jag vill att kompositionen på min planta ska vara sen. På sommaren brukar inte jag vara lika intresserad av att ha krukväxter eller inomhusblommor, så att jag brukar klippa ner faktiskt mina palettblad helt och hållet oftast och bara spara sticklingarna och slänga resten. Men det gör man ju som man vill. Men sådana här stora exemplar är ju toppen att ha sen till vintern om man känner att man vill ha lite automatiskt insynsskydd eller så. Då kan det vara gött med de här riktigt stora. När jag sätter samman mina sticklingar då så kan man se här, nu var den lite blöt. Här kan man se i alla fall att jag har satt en stickling som jag har klippt av där. Och sen så har jag satt en stickling här som jag har klippt av här uppe. Och sen så har jag en stickling som jag har låtit gå ut så här. Jag ska se om det är lättare att filma så här. Här då kan man se de olika sticklingarna som jag har satt ner. Det är 3 stycken olika. En där, en här bak och en här. Och jag tänker på hur jag vill att plantan ska se ut redan när jag sätter ner sticklingarna i jorden och när jag klipper dem från plantan. Den här plantan ser i sin helhet ut så här. Ganska stor och ganska gles, för att jag har inte riktigt tagit hand om den nu under vintern. Jag har varken gett den näring eller ny jord och då tappar den blad eftersom. Sen är det också så att på vintern så får den ju mindre ljus och då blir också bladen ljusare. Men sen så fort sommaren kommer och det blir lite mer ljus så mörknar den här. Samma sak gäller då denna, att den blir mörkare i tonen ju längre fram på sommaren man kommer. Hur tar man då sticklingar? Jo, här klippte jag snabbt av en bara för att kunna visa lite vilka färger den har. Den här är väl, vad kan det vara? 20 cm hög. Jag har bara klippt av den precis över ett bladpar. Och det blir alltså att man klipper så. Sen så tar du av alla nedersta bladen. Man kan också av den här då, för att spara energi, klippa av de här. Så att du får en stickling som ser ut så här. Sen är då frågan hur du vill att det ska växa i din kruka. Om den här fortsätter upp nu, säg att jag sätter ner den i en kruka med jord dit, så växer den upp. Då kommer de här två gå ut som 2 stycken sidogrenar och denna kommer fortsätta rakt upp. När jag sätter ner sticklingar i en kruka så brukar jag ofta sätta 3 stycken i varje kruka. Och då brukar jag ha en som får gå rakt upp och 2 stycken som är förgrenade.
För att få den här förgrenad så måste man ta av det skottet som växer rakt upp. Så. Den här kommer nu växa ut där och där. Här är ett bra exempel på en ung planta där jag har låtit de 2 bladen växa upp och klippt av den som skulle gå rakt upp här. Man kan såklart ta sticklingar som är böjda så här också, beroende på vilken form du vill ha på plantan. Om jag till exempel skulle vilja ha en planta som går ut mer åt sidorna så hade jag kunnat ta den här. Jag hade också kunnat sätta den så för att få vinklat ut den här. Säg att jag skulle vilja ha den här då och att den skulle vara utvinklad. Sen vill jag att den ska förgrena sig efter svängen eller krökningen. Då klipper jag helt enkelt av den där. Tar bort alla blad. Då kommer jag få en planta som går utåt och förgrena sig. Om jag då skulle sätta de här tillsammans så skulle jag ju tänka att jag vill att de 2 grenarna går ut åt det hållet och de 2 grenarna går åt det hållet. Då kommer jag ha en som går så, en som går så. En där och en där. Rimligtvis så skulle jag vilja ha en som går rakt upp i mitten nu då för att få en rejält buskig planta. Och då behöver jag såklart en stickling där jag behåller toppen. Så. Här då är enligt mig en helt perfekt kombo av 3 sticklingar för att få en buskig planta. Anledningen att man tar bort alla bladen från skälken och även om man klipper av de större bladen, det är helt enkelt för att spara energi till plantan så att den inte behöver försörja så mycket bladmassa. Men det måste ju finnas kvar blad för plantan för att kunna ta upp solljus. Så att någonting måste vara kvar. Man kan liksom inte ta allting och bara lämna de 2 små pyttebladen där vara kvar. Utan någonting får vara kvar på plantan. Men det är mer om du har så här väldigt stora blad som tar väldigt mycket energi. Då får du ta bort dem. När det kommer till att klippa din planta då, så klipper du den precis så som du vill ha det. Det du kan tänka är att du ska klippa precis över ett bladpar. Och ett bladpar är ju, ska vi se. Här har vi ett bladpar. Jag vet inte hur väl det syns. Så. Och då klipper man ju där då i så fall. För att ta en stickling. Om du skulle vilja stamma upp din palettblad, vilket kan vara ganska kul. Så att du får en stam och sen så får du som ett litet träd där uppe. Då kan du ta en lång stickling. Som den här. Sen så får du ta bort alla bladen. Så, nu har vi en lång stickling. Ding, ding, ding. Här uppe är den avklippt så att den och den då kommer ju gå ut och bilda 2 stycken nya tjocka skälkar. Och sen när de har kommit iväg så klipper du igen. Och så klipper du igen och så klipper du igen. Man hade i och för sig kunnat låta de här 2 vara kvar också för att få en åt andra hållet. Då kommer du få förgrening åt detta hållet och åt det hållet. Och sen så sätter du helt enkelt den här i vatten eller jord precis som du gör med andra sticklingar. Okej, nu till själva planteringen då så finns det 2 sätt man kan göra det på. Antingen så kan du sätta dem direkt i jord, förslagsvis i en fyrkantig kruka. Det som händer när man sätter i en fyrkantig kruka är att när rötterna stöter på en kant så förgrenar de sig. Så varje gång de växer in i en kant så förgrenar de sig, sen växer de längs med här, kommer till ett hörn, förgrenar sig igen. Så att du får ett bättre rotsystem om du sätter sticklingarna ner i en sån här fyrkantig kruka.
Jag tycker det brukar vara bra att börja med en sån här liten kruka och sen så planterar jag om det i en rund kruka anpassad för ytterkrukor helt enkelt. När du sätter i sticklingarna i krukan så sätter du dem ute i hörnet och fyller upp med jord hela vägen. Du kan verkligen sticka ner sticklingen hela vägen ner och sen så kommer det bildas rötter längs med hela sticklingens skälk. Du kan också sätta sticklingarna i vatten, det brukar jag göra. Till slut så har du ett virrvarr av rötter här i vattnet och det är bara att plocka upp och sätta ner i kruka. Det du behöver tänka på när du sätter dem i jord är att du behöver vara bra på att vattna och se till att du inte får blomflugor i. Blomflugor älskar våt jord som inte riktigt torkar upp. Så jag rekommenderar ändå att sätta dem i vatten först och se till att de får rötter innan du stoppar ner dem i jord. Sådär, då har det gått lite tid, närmare bestämt 1 månad. Och det ser ut så här just nu. 1 månad är kanske inte att föredra, det är bara så att livet har kommit emellan. Men rotbildningen börjar ju kanske typ 1 vecka efter att man har satt dem i vatten. Och jag tänker egentligen bara att jag ska visa hur du sätter dem i jord. Alltså det är samma princip som om du inte hade satt dem i vatten först utan stuckit ner dem direkt i jorden. Här kan vi se då en som jag har toppat. Ser vi där att jag bröt av den toppen. Och sen så kommer det ut 2 stycken nya här då. Så att de här kommer ju växa ut och bli tjockare och så kommer den börja förgrena sig upp så. Och då handlade det ju egentligen bara om att få den här kompositionen som man ville ha på plantan sen och hur det skulle se ut. Jag lägger det lite jord här i botten bara. Och sen så gillar jag att sätta dem en bit ifrån varann och gärna ut i hörnet. Så här då, denna kommer ju växa ut så åt det hållet. Och så kanske jag vill ha någon som kommer gå åt andra hållet. Och någon som kommer gå mer rakt upp. Så. Anledningen att jag sätter dem så långt ifrån varann, det är för att jag kommer plantera om de här sen i en större kruka så fort de har växt till sig lite. I början så stod de i fönstret, men nu senaste veckorna så har de stått lite längre in i köket och därför har de fått den här färgen och är inte så här mörkröda som de var när jag klippte av dem. Sådär. När du planterar om dem så kan du plantera dem djupare, det är inga konstigheter. Den får rötter längs med skälken sen. Man kan alltså se här då hur rötterna kommer ut, inte bara längst nerifrån utan från alla, ja men direkt från skälken eller så. Så där, då var de planterade. Se till att vattna de här nu då så att de får gott med vatten med en gång när de hoppar ner i krukan. Stort lycka till med dina palettblad. Ha en riktigt fin dag så ses vi i nästa video. Hej då!